Så vi ska ta och titta lite grann hur vi använder oss av IntelliJ och Java för att skapa sådana här klasser inom kod. Men innan vi gör detta så vill jag faktiskt gå igenom ett koncept till som kallas för UML, klassdiagram. Jag ska se om jag hittar någon bra bild här. Tycker den här bilden är okej. Här. Den här bilden beskriver en klass med tre delar. Och det var lite som den sista delen jag ritade förut. Här kan vi se ett bankkonto. Och det är alltså själva klassen. Och därunder så kan vi se vilka variabler som det här bankkontot har. Och då är det vem som äger det och hur mycket pengar som finns på det och vilken bank som då pengarna finns på. Eller som kunden har. Därefter så finns det tre stycken funktioner. Och den första är en init-funktion som man använder för att skapa nya bankkonton. Där man ger bankkontona ett namn och en summa. Därefter så finns det två andra funktioner och den ena är deposit och den använder vi för att sätta in pengar på kontot. Och den andra är withdraw som vi använder för att ta ut pengar ur kontot. Detta är någonting som kallas för UML och jag vill använda mig av detta för att visa vad det är jag ska skapa innan jag skapar det. Och det finns en hemsida som heter Lucidchart. Och i Lucidchart så kan man skapa sådana här UML:er. Men det kanske finns något bättre verktyg. Acceptera alla. Ja, kan jag få scrolla ner dit till fortsätt med fri. Använd mitt Google. Quick UML Designer. Online UML. Ja, det är detta jag vill ha. Måste signa upp där också. That shit. Man kan skapa ett UML inuti. IntelliJ UML. UML-klassdiagram. Require diagrams bundle. In the project tool window. Right click a package. In the project tool window. Project. Right click a package for which you want to create a diagram. Visst. Här och sen. Kontroll, Alt, Shift, D. Kontroll, Alt, Shift, D. Kontroll, Alt, Shift, D. Nej. Ah, detta här finns i Ultimate-versionen. Okej. Okay. Fuck. Ah, ja. Resim. UML Diagram Tool. Ja. E-draw. Oh, chart. Den har jag använt mig av innan. Flowchart.
Jesus. Skapa nytt diagram, klassdiagram, skapa, stäng, visst. Wow, okej. Så här har vi appdiagrams.net och vi kan använda oss av detta för att skapa det som vi vill ha. Där har vi en lista. Där har vi UML där nere. Okej, nu börjar jag komma tillbaks. Så jag trycker på UML här. Så. Klassens namn ska vara bil. Fieldtypen ska vara string och märke. Okej, sen skulle vi ha en till. Märke. Så ja. Lägga till flera. Okej, så. Okej. Int hastighet. Vad ska vi ha på den här då? String färg och metod köra. Och spray måla. Och här ska vi ha kanske en string. Den returnerar och den skickar in. Så, okej. Så att jag använder UML för att tänka och reflektera om objektet eller klassen som jag ska skapa innan jag skapar den. Så här har jag en bil och här har jag definierat vilka värden som jag vill ha med och vilka funktioner som ska jag vill ha med. Inuti IntelliJ så skapar jag en ny klass som jag döper till bil faktiskt. Fast jag måste ha en annan, jag måste ha två klasser nu. Så jag skapar en klass. Nej, det behöver jag inte. Jo, det behöver jag. Klasser, objekt, exempel. Här inne behöver jag ha min main-funktion. Main. Så. Och den ska in där. Okej. Så detta är klasser och objekt och exempel. Man kan göra på två sätt. Man kan nu skapa en ny klass och då gör man det genom att skriva public klass och sedan så ska jag använda mig av namnet bil här uppe. Följt av klassens måsvingar. Sen här inne så vill jag definiera de olika värdena och då är det första värdet string märke. Nu ser jag att jag får ett problem här så ska jag ta och titta på det. Bilen är public should be declared in a file name bil.java. Ta bort detta. Så man kan skapa en klass på det här sättet som man kan använda inuti den här klassen. Och låt oss göra det först. Det här kallas för en intern klass där en klass ligger i samma Java-fil som en annan klass. Efter vi har satt märke så vill vi ha
Här framme ser vi att det finns ett litet plus och det betyder att vi måste skriva public framför varje värde i klassen. Så märke är ett värde. Färg är ett annat värde. Och hastighet är det tredje värdet. Så nu har jag definierat mina variabler för klassen och nu vill jag definiera mina funktioner. Och funktionerna definierar vi som public, void, köra. Och sedan har vi den andra funktionen som heter public, void, spraymåla. Så, nu är beskrivningen av klassen klar och nu kan vi börja skapa bilar ifrån klassen. Och då skapar vi bilarna på det här sättet. Ska jag ta bort den. Vi använder oss av namnet på klassen. Nu skapar vi ett nytt objekt, precis som vi har gjort när vi skapar scanner eller random. Vi säger namnet på klassen, alltså bil. Bil 1 är namnet på objektet, är lika med new bil. Nu har vi skapat en bil. Efter vi har skapat bilen så vill vi tilldela bilen dess värde. För just nu kan man säga att bil 1 är tom. Därefter säger vi att bil 1.färg, fast vi har det i rätt ordning så vi börjar med märke. Vi säger att den här bilen ska vara en BMW. Därefter säger vi bil 1.färg, förlåt, hastighet. Och hastigheten på den här ska vara 120. Och nästa sak som vi gör är färgen och då ska den här färgen vara röd. Så genom beskrivningen eller ritningen klassbil så har vi nu skapat en bil. Och det fina med klasser är att vi kan nu använda oss av mallen för att skapa flera bilar. Tänk på att när vi skapar de nya objekten så är det precis som med variabler att man kan inte använda samma namn flera gånger. Så här är det dags för bil 2. Och här är det dags för bil 3. Och nu har vi i vårt program skapat tre stycken bilar som egentligen är identiska. Så vi vill ändra dem lite, vill vi ha lite olika bilar. Detta är en Volvo och den är lite långsammare. Och färgen på denna kan vara blå. Och här har vi en Ferrari. Och den är supersnabb. Och den är grön. Så nu har vi ändrat de här bilarna som vi skapade till att vara tre helt unika bilar. Och detta är sättet som man skapar en klass på och därefter hur man skapar objekt ifrån klassen. Vi kan också kalla på objektens funktioner. Jag visar det med bil 3 här. Bil 3 punkt och då har vi till exempel köra. Och bil 3.spraymåla. Just nu är funktionerna tomma så de gör ingenting. Men vi har kallat på dem. Ingenting händer för de gör ingenting. Ingenting händer i mitt program. Mitt program gör ingenting. Men jag har skapat placeholders eller bilar för att kunna använda dem så som jag vill. Och det här blir väldigt användbart när man har många saker av någonting i sina program. Så är det väldigt bra att kunna bunta ihop värden på ett och samma ställe och ändra det för alla. Om jag nu kommer på att, hej, jag vill att bilar ska kunna ha mera värden. Jag vill att bilar ska kunna, ja, vad vill jag? Jag vill att bilar ska kunna ha. Om ljuset är av eller på. Eller om bilen är av eller på. Public boolean
Bilen igång. Nu så har alla de här bilarna som jag tidigare skapat, de har förmågan att sätta igång bilen. Om jag till exempel säger bil 2 här nu, så kan jag säga bilen igång är lika med true. Och om jag tar bil 1 så kan jag säga bil 1 punkt bilen igång false. Så genom att ändra på ett ställe i själva ritningen så ändrar jag för alla mina bilar. Och nu har jag tre bilar, men ett program som till exempel, eller ett spel som Grand Theft Auto kanske har hundratals bilar. Och om man ändrar någonting i en klass så ändrar man det för alla bilar. Och detta är klass och objekt. Precis. Vad som är vanligare att göra, detta här som jag sa är en intern klass. Men vad som är vanligare att göra är att skapa en ny klass utanför den klassen som man faktiskt jobbar i, som man döper till bil. Och om jag nu går in i klasser och objektexempel här, kan jag se att den faktiskt ligger här under. Men nu kan jag flytta alla de här värdena genom att klippa ut dem till klassen som heter bil här. Och då om jag tittar nu så fungerar detta lika bra att nu har jag mina klasser och objekt här och exempel, men bilen ligger i sin egna klass. Och det här är också väldigt användbart att kunna arbeta med data i flera fönster. För allt eftersom kod växer så blir det svårt att hålla koll på saker och ting. Och om man kan separera kod och lägga det på flera olika ställen, då blir det lättare att jobba med koden, men det blir också lättare om någonting skulle gå fel i ens spel. Och till exempel att bilarna börjar bete sig väldigt konstigt. Då behöver jag inte söka igenom all koden, för jag kan isolera problemet till just att det är bilarna och då är det förmodligen någon problematik inuti bilklassen. Så yes, detta var allting för klasser och objekt och hur man skriver det i Java. Tack så mycket. Hej då.